ingen signal. Och tar Rojas undan igen. Och Baldvinsson snor bollen framför Augustinsson. Baldvinsson, McLang går emot. Baldvinsson har bra fart. Kommer fri med Sandberg och avslutar i mål! Vilket tryck i steget ifrån Gudjon Baldvinsson! Inspelet är bra mot Boman och i mål! Och det är Gudjon Baldvinsson! Visar på känslan. Rojas inspel då. Aj, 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 vilken satsning. Här kommer Baldvinsson och då kommer mål för Halmstad. Tänk Thorsson, Johan Blomberg, Blomberg och vad snabb han är. Släpp in ett bakåt bara för Jesper Westerberg. Westerberg provar nytt inlägg och så kommer oj, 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 oj! Baldvinsson gör 1-1 och det är ett nytt drömmål. Och det är precis i det där hörnet. Strindorsson, bra passning till Fagerkrans. Fagerkrans lyfter mot Viktor Ljung och här kommer 2-1 för Halmstad. Vid den bort till stoppen dyker Baldvinsson nu. Langgren och så kan Selaković hitta en djupled mot Baldvinsson som kommer loss. Hur långt kommer Baldvinsson? Baldvinsson kommer väldigt långt. De är tusan. Det är väldigt, man har ju producerat väldigt bra på hemmaplan, men i den här matchen inga mål än. Och Baldvinsson provar med skott i mål! Oj, oj, oj! Baldvinsson! Och där kommer 2-2! Boman till Baldvinsson och där kommer 2-2! Det där paret vi pratade om från Superettan som tillsammans gjorde... En halv halvlek kvar. Oh. Och friläge för Baldvinsson som rundar Berglund och rullar bollen i mål! Och rullar Halmstad till allsvenskan, vågar jag påstå.